Varför vill ni inte att Romson och Fridolin fortsätter som språkrör? Vi tror att inte de är rätt personer att ta oss genom den här krisen som vi nu befinner oss i och återupprätta förtroendet för partiet. Vi har ett stort arbete som vi måste göra internt och vi tror att det behövs ett nytt ledarskap som tar oss igenom det här. Vad var avgörande för beslutet? Avgörande för beslutet är de låga förtroendesiffror som vi har. Och att just nu så våra språkrör som vi har, när de än nu syns i media så gräver de gropen djupare och djupare vad det gäller vårt förtroende. Därför tror vi att det behövs andra människor som tar oss igenom det här. Vad har Romson och Fridolin misslyckats med? Ja, det är ju många små misstag som har tillsammans har blivit stora. Så sammantaget, och det är inte bara Åsa och Gustav utan det är ledarskapet i partiet som har gjort en del misstag som har tagit oss till den här situationen. Och då, om vi ska ta oss ur det och återupprätta förtroendet så behövs det ett nytt ledarskap. Varför är Lövin och Bolund de bästa kandidaterna? Om vi vill sitta kvar i regeringen, vilket vi tycker är viktigt och som vi vill, så är de idag ministrar. Och då ändrar vi har inga synpunkter på några ministrar, utan vad vi pratar om det är att ändra de som är partiets talespersoner, våra språkrör. Det är det vi behöver byta ut. Vi har fortfarande förtroende för Åsa och Gustav som ministrar, men inte de som ska företräda partiet externt.